så. Nej, nu kan man bara vara snäll och god. Jag tänker ju bara vara snäll nu. Mm. Nu när jag satt på honom. Nu filmar. Jag har den här på nu när jag går bort. Men du kan inte filma rätt på mig nu. Ställ dig rakt fram där då. Titta utåt. På den? Ja. Plats nummer 10. Eller så tar vi plats nummer på vår gamla plats. Nummer 9. Bra tur. Ja, det är bättre tror jag. Så kan vi se. Nej, stå så då. Ja, är du med här i bild? Ja, ja. Har du i magen. Ja. Gör du det? Har du i magen? Du behöver inte det. Så. Börja. När man tittar ut idag så känner man att man lite grann skulle vilja speeda upp tiden, eller hur? Om man tittar på det här vädret. Ja, men nu är det januari och det är vitt och det blåser och det snöar. Mm. Och minus en. Varför sa du men det är januari? Ja, för att vad har vi att förvänta oss i januari? Ja, vi inte har sol och 20 grader, inte riktigt. Nej. Så det är bara att acceptera. Snart är det vår. Det är på vårsidan nu, tänker jag. Liksom. Höstsidan är avklarad, nu är det vårsidan. Ja, det är så vi får tänka att det är vårsida. Ja. Mm. Snart är det goda husbilsresor igen. Nu är det lite så här strama husbilsresor. Och snart kommer vädret vara med oss. Ja. Havsöringpremiär 1 april. Ja, just det. Det får vi inte missa. Nej. Vi har i alla fall varit ute nu i mellandagarna och har kommit hem. Och vi har varit vi börjar med att åka till Varberg. Vi håller på att packa in, för vi ska ut. Det har ju varit julhelg och väldigt sjuk. Jag har varit extremt sjuk. Jag har aldrig varit så sjuk i hela mitt liv. Men nu ska vi ut med husbilen och jag hoppas att jag ska tagga till lite grann. För att det är ju supermysigt att åka ut med husbilen. Och min inspiration ligger ganska så lågt faktiskt. Av den anledningen att jag inte mår 100 bra än. Mysigt. Behöver jag kliva ur? Nej. Jag klarar att köra framåt själv. Vi ska backa nu, annars kör vi in i grannens bil. Kolla att den är på sig. Filmar vi också nu, eller? Ja. Tunghästa mikrofonen. Mm. Hej. Hej, nu ska vi till Varberg. Är det dit vi ska? Jag tror det. Vi ska ut på vår mellandagstur här då. Och det som är helt otroligt är att vi har lyckats ställa på bilen också idag. Jag ser lite... Påställningen lyckades. Här har vi godis kvar sen sist. Ja, gött. Okej, men då sätter jag fast, men du vill inte att jag ska kliva ut. Ja, varför ska du kliva ut? Ja, du vill inte att jag ska titta när du backar. Så är det jobbet. Vi ska göra så här. Nej då, gråis, går han där ute. Stackarna. Jag vet inte att jag blir... Nyckeln? Mm, det blir jackan. Ja då. Tar du? Nu så, ska vi se om vi inte kan starta den bilen. Så. Och så. Var vi hamnar. Eller? Ja. Men det är bra att börja med Varberg i natt. Vi börjar med Varberg. Enkelt.
finns ju plats där. Där är en plats. Ta den där, eller? Ja, jag vet. Fast det ser ju tomt ut där ute. Där ute står det inga bilar. Nej, det är väldigt blåsigt här. Här har vi en kabelkompis. Ska vi köra ut, tycker du? Men du, är en plats där borta då? Jag tror det. Men det är bara massa kablar nästan. Nej. Nej, där har jag. Jo, där är det. Vem är det? Nej, det är ingen plats. Vad säger du? Det är ingen plats. Ser du? Det är en handikapptoa. Eller handikapptoa. Vi får backa ut. Vi har nog inte kommit in någon längre där än riktigt. Tror du inte? Nu är frågan. Du har ganska fritt bakåt vad du ser. Du svänger runt nu, va? Ja. Du kan svänga nu. Ja, sväng gärna. Där ute borde man kunna ganska enkelt vända om det är så att... Känns som det kommer en stolpe här nu. Här. Du låter lite upprörd när du gör så där. Nej, det är väl inte mitt fel att det kommer en stolpe här. Låter upp där. Ställ dig rakt fram där då. Titta utåt. På den? Ja. Plats nummer 10. Eller så tar vi plats nu på våran gamla plats. Nummer 9. Bra tur. Ja, det är bättre tror jag. Så kan vi se. Spärra in den. Så. Perfekt. Jag gillar sådana här vattennära platser. Vi står precis här. Vi tar stödben med en gång då. Stödbenen på en gång. Gick så bra. Jag sätter på kaffe och tar fram lussebullar då. Så kan du gå in i ditt teamsmöte. Ja. Perfekt innan jag startar datorn. Det är bara kanske sitta. Jag vet inte om man ska sitta still. Ska du sitta still? Nej, fäller ner benen. Jag tror inte det spelar någon roll. Det märks ju knappt när stödbenen går i den här, tycker jag. Nej. Det hörs ju liksom ingenting. Det går nog väldigt rakt där. Den gick inte ner mycket. Det. Ja. Där då har de en ställplats i hamnen. Så vi tänkte att vi har varit där förut. Ofta är det ganska mycket bilar där. Mm. Så vi tänkte att vi chansar att köra dit. Det kan ju inte vara så mycket nu mitt i slutet på december. Men det var fullt längst in. Det är väl 8 platser längst in. Ja, va? Det var 8 platser. Vi trodde att en plats var en handikappplats. Men det visade sig vara Det var en handikappsymbol där, så vi parkerade inte där. Då. Det fanns en plats kvar när vi kom då. Men vi ställde oss längst ut. Man kör lite längre ut bara, så finns det jättefina platser. De är egentligen finare, åtminstone på sommaren. Så där stod vi en natt. Ösregn på natten var det. Men vi var och vandrade runt. Ja, men det var ösregn hela dagen. Ja, men inte när vi kom. Vi var ute och vandrade och gick in i Varberg och kikade. Ja, vi stannade på... Vad hette den restaurangen som var så mysig? Det hette någonting med... Gille, vad hette det? Gästhus. Ja, vi var, det är scen i alla fall. Supermysig restaurang. Vi hamnar på en... krog eller restaurang. Mitt i Varberg.
Gästis café och matsalar. Gästis café och matsalar. Väldigt mysigt ställe. Lite murrigt, lite... Lite gamla bord, stora... Åt målet, tapet. Eller jag säger inte åt målet, de heter de här tapeterna. Vad heter de här tapeterna som Malin har i år? Blommor. Tapeter med blommor och bruna. Ja, tapetmärke. Jag rekommenderar. Det är lite. Jag har gått lite på stan. Jag måste ladda lite så att jag går hem till husbilen. Det var jobbigt. Är du med i bild? Ja. Så. Nej, det var ansträngande att gå lite i affären. Hade de julbord där inne? Det var i alla fall någon typ av buffé-restaurang. Så är det små... Olika bord och olika gamla stolar och fåtöljer. På ett ställe där borta så känns det som att man sitter i ett bibliotek. Nu blir det kaffe och lussebullar. Jag är jättehungrig. Ja, nu ska jag koppla på elen. Och vi har någonting här. Goda, goda hembakade lussebullar. Som jag tänker stoppa in i mikron. Värma dem lite. Det ser bra. Det går lite. Start. Det var ju bara en minut. En plus. Ja, men det tror du. Det får jag hålla in. Ställt oss på nian. Vi har redan gått fram och tillbaka här en gång. Så hon sa, nej men då ringer jag. Tänk om man åker dit först. Kan man förstå vilken? Nej. Karta, nej, jag såg ingen karta. Ja, det var väldigt, väldigt chansning. Ja, ta det. Men det kanske finns en karta i appen. God morgon, god morgon. God morgon. Vilket väder vi har idag. Fruktansvärt. Det har regnat sen. Jag vet inte när. Ja, det är nog svårt att få sämre väder faktiskt. Inte som man vill gå ut. Undrar på om vi kan köra iväg på något sätt utan att ta ut elkabeln. För att slippa gå ut. Kan man ta in den via fönstret på något sätt? Men nu har vi på att boka nästa ställplats här. Vi ska testa nere i Halmstad här då. Det är väl Mikael på våra husbilsresors hemtrakter. Haverdal. Haverdal. En fin
plats där. En plats är bokad, 9 lediga. Det var jättesvårt att veta vilken vi ska ta här nu då, men vi satsar på nummer 10. Då tar vi boka den nu här. Det kan vara en smidig sida faktiskt att boka på. Idag blir det ingen sån här njut av att sitta ute med stolarna och inte riktigt. Mysa riktigt. Det var en och ingen promenad heller, känns inte som det är nu, kommer vi inte gå ut. Nej. Sen så ska ju regnet ge sig lite grann senare på eftermiddagen. Om vi klarar 4 ska vi sluta regna, då ska vi nog kunna gå ut. Och här står det också att man kan gå upp till Skallkroken och kolla. Det står någon som har skrivit att det måste man göra när man är där. Ja, okej. Okay. Då ska vi lämna Varberg. Det gör vi för att vi vill se någonting annat också. Men det och det kommer inte regna mindre än någon annanstans i det här landet än vad det gör just nu. Det går inte. Det finns inga möjlighet. Men kolla här hur det ser ut. Det bara regnar, regnar och regnar. Våra grannar, de har gömt sig helt. Ja, de har dragit ner rullgardinen lite grann. Grannarna på andra sidan har åkt en bil i alla fall. 2 är kvar. Ja, där borta står den faktiskt. Ja, nu ser jag inte riktigt, men det är några bilar som står där borta på de platserna. Det var 8 bilar igår. Det ser ut som att det har åkt någon i alla fall. Okej. Men vi ska åka. Jag packar upp. Och så ska vi åka till, heter det, Haverdal. Halmstad. Haverdal. Vi har bokat plats där, vilket man måste göra på den ställplatsen. Och sen hoppas vi på ett fint väder, för att tydligen så ska man gå och promenera vid Skallkroken då. Så jag har ju sagt att vi ska försöka göra om vi orkar. Jag mår fortfarande inte riktigt bra, det är ju som är lite jobbigt. Man är lite småhängig, mår lite illa hela tiden, lite ont i huvudet och sådär. Så det är inte optimalt där inte. Men vi ska flytta på oss i alla fall. Vi åker inte hem. Det gör vi inte. Utan vi flyttar på oss. Inte för att jag skulle må bättre av det. Utan mer att vi ser något annat nu. Så vi ska lämna Varberg och åka förbi apoteket. För jag har glömt mina mediciner hemma. Och sen är det bara att köra ner mot Halmstad. Så följ med. Ja, som ni märker så håller vi på att packa ihop och ska åka mot Haverdal, och nu bestämde vi oss faktiskt för att avsluta den här filmen, för den kommer bli alldeles för lång om ni ska hänga med till Haverdal och till 2 åker som vi hamnade på sen. Så det får bli nästa film helt enkelt. Jag hoppas att ni tyckte det var trevligt att kolla. Jag hoppas att ni trycker på prenumerera, gilla och kommentera. För det hjälper oss om ni gör det. Och det är ju jättetrevligt att ni tycker. Jättetrevligt med alla kommentarer som vi har fått hittills. Och alla trevliga människor som vi träffar på när vi är ute och åker. Det är över förväntan verkligen. Verkligen över förväntan. Vi är jättetacksamma. Så vi ses i nästa film då vi åker vidare mot Haverdal och sen till 2 åker. Ha det så bra så länge. Hej då! Ja, okej. Okay. Du, jag kan tala om att det var bra att jag gick tillbaks. Kom tillbaks. Ja, För första så ska man ju då betala på andra sidan. Mm. Så jag går runt hela den här hamnen. Ja. Och sen då när man kommer dit och ska betala. Mm. Du har ju glömt mobiltelefonen. Vilket gör att jag har ju mitt betalkort, så jag skulle i princip kunna betala. Mm. Men jag har inte någon mobiltelefon, så jag kan inte ringa dig eller skicka ett sms eller ta en
bild på registreringsnumret. Ja, det är det. Så jag fick ju gå tillbaka. Därför du dök upp igen. Ja. Men det kom på innan, va? För du kom ju tillbaka ganska snabbt. Nej, jag kom tillbaka när jag hade varit där en gång redan. Aha. Men så kom jag hit och tur att jag inte betalade för plats 9-10, för vi står ju på 9. Var det den 10 som vi först var på vägen? Ja, 10 var ju den vi var först på vägen. Har vi fått nu har jag fått min promenad. Det är is. Det blåser, det är isstorm. Ska vi ta fram våra fåtöljer ute?